Ja, Henrik Forsberg. Ni pratar mycket om sponsorbilder, att det är mycket sponsorkontakt som har brutits. Kan du berätta vilka exakta bilder det är det rör sig om? Nej, det kan jag inte göra, men det handlar om att man har dolt loggorna på dels i samband med aktiviteter, landslagsaktiviteter och mästerskap, men även att man har dolt, eller rättare sagt tagit bort loggor på bilder som man sedan har lagt upp på sina Instagram. Men du kan inte säga exakt vilka bilder det är? Nej, det kan jag inte göra, men jag vet faktiskt inte exakt. Jag har sett bilderna, men jag kan inte säga exakt vilka bilder. Men det är bilder från landslagssammanhang. Okay. Ja, och både på sig själva och på andra landslagssimmare. Och du säger att det är ändå liksom en serie av händelser där det bland annat rör sig om sponsorsproblem. Vad är det liksom utöver det som de har brutit mot? Nej, det är att man inte har uppträtt respektfullt och följt de riktlinjer som har getts både från Svenska Simförbundet och från SOKs personal, exempelvis i samband med OS i Rio. Och exakt de sakerna, det får ni ta med Sveriges Olympiska Kommitté, vad som händer i Rio. Och du pratar om att ni har svårt att lita på Michelle och Jenny nu. Vad är det som krävs liksom för att ni ska kunna lita på dem igen? Ja, det är väldigt svårt att säga så här, men det är att som Ulrika nämnde så jobbar de tillsammans för att de ska komma närmare varandra och förstå varandra bättre och komma till en konsensus om man ska jobba eller konsensus, men att vi ska kunna jobba ihop och de ska acceptera våra spelregler. Det är det som gäller när man representerar svensk simidrott. Både för ledare, aktiva och anställd personal. Och vad säger liksom Jenny och Michelle kring det här? Det får ni fråga dem om. Hur reagerade de när de liksom fick höra beskedet att de inte får tävla för landslaget mer? Det tyckte de naturligtvis var väldigt tråkigt och blev väldigt ledsna, vilket jag kan förstå också. Och det stämmer inte att det inte är något mer, utan det är tills vidare eller just nu. Jag har full förståelse för att de blev besvikna och ledsna. Och precis, det är tills vidare. Har ni bestämt exakt liksom när de kommer att få komma tillbaka? Nej, men eftersom de gör framsteg tillsammans med Ulrika och deras träffar och möte och den process som pågår, så är jag övertygad om att de är tillbaka efter årsskiftet och kommer att representera Sverige vid VM i Ungern nästa sommar. Precis, men båda två missar kortbanor i VM. Vad kommer det liksom få för påverkan för det svenska landslagets chanser nu? Nu ska vi komma ihåg att Jenny har ju redan tidigare sagt att hon inte skulle simma VM. Så i Michelles fall så är det ju tråkigt. Hon är ju en medaljkandidat och det är jättetråkigt naturligtvis. Så är det. Kommer man att ersätta henne med någon annan? Nej, man kan inte ersätta Michelle Kohlman. Men är det någon annan som kommer få åka i hennes ställe, eller blir det en mindre simmare för Sverige? Nej, så det beror på tävlingarna här som är uttagningstävlingar, så det beror på hur fort man simmar under helgen här. En del simmar som simmar fort, men de hade ju kanske blivit uttagna även om Michelle hade representerat. Tack. Ja, tack.